Gå på fasanjakt vid ett slott och skjuta ett och annat skott. Jag har då aldrig bättre mat än vid fasanjakt vid ett slott. Sen bjudas på en flott kompott, tryfferad fågel i karat och därtill något ädelt vått. Upp på fasanjakt vid ett slott i gabardin så blir jag fin i engelsk tweed, fast jag är swede. I skog och mark, bland träd i park, jag går på jakt med vår monark. Jag skyndar mig, nu är det brått. Jag gillar spänningen lite smått, som var och en nog har förstått. Det blir fasanjakt vid ett slott. Bom, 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 ja.